the pulsion! Jag har samlarkort att sälja, om du inte ser. Inte just nu, tack. Vi ses sen då. Lektionen sköts till de magiska djuren på andra sidan porten. Ah! Oj! Och det där måste vara ett angrepp av pixiglomer. När ni tre är klara med pixignomerna så ligger lektionen i skötsel av magiska djur åt det här hållet. Det är upp till dig, Harry. Vi kan utforska lite. Eller följa med Neville till lektionen. Pixignomer! Usch! Angrepp av pixignomer på halsen. Hur kan vi hjälpa till? Kasta mot brunnen för att väcka svärmen. Ni måste samarbeta för att bli av med dem. Får ni inte bort alla pixignomer på första försöket så kan ni försöka igen. Så ofta ni vill. Ni får ett samlarkort varje gång ni besegrar svärmen. Om ni kan driva bort varenda pixignom i brunnen så får ni alla fem korten i setet. Men det är ingen lätt uppgift. Det behöver inte. Riktigt samtra.
Riktigt Sandra! Riktigt härligt jobbat! Den där perfekten så att vi kan vinna alla 5 korten vi sätter om vi kan driva bort alla pixignomer för gott. Verkligen. Det är Bruno! Riktigt Sandra. Tillbaka. Det var fantastiskt. Huh.